Då går vi vidare till ärende nummer 5 och det är avgiftsbestämmelser 2016 och förslag till beslut är att regionfullmäktige beslutar att fastställa Region Östergötlands avgiftsbestämmelser för år 2016 enligt föreliggande förslag samt att ge hälso- och sjukvårdsnämnden i uppdrag att under 2016 besluta om mindre förändringar av Region Östergötlands avgiftsbestämmelser. Och jag lämnar ordet fritt och först ut som har begärt ordet är Fredrik Sjöstrand, Moderaterna. Varsågod Fredrik. Tack så mycket för ordförande. Och jag skulle egentligen bara vilja yrka bifall till det förslag som på avgiftsbestämmelser som lämnades av ledningsstaben till regionstyrelsen och som också var hälso- och sjukvårdsnämndens beslut dagen innan och som vi då stod bakom. Och det handlar då i grunden om att det är ett stycke som helt enkelt har plockats bort på ordförandens initiativ i regionstyrelsen som vi vill ha tillbaka. Det är så att HSN har ju påbörjat en diskussion om att införa enhetstaxa, och det kanske så småningom när partierna landar ner i det, för vi är inte klara med den diskussionen, så kan det bli en ganska stor förändring av avgiftsbestämmelserna till 2017, men det återstår ju att se beroende på hur vi landar. Men fram till dess så tycker vi att den text som har funnits i avgiftsbestämmelserna för 2012, 2013, 2014 och till och med 2015, den borde kunna fortsätta fungera ett år till. Tack. Då går ordet vidare till Emil Broberg i Vänsterpartiet. Varsågod, Emil. Där var det, jag såg det inte först bakom. Varsågod. Jag smyger så tyst och stilla. Precis. Tack, ordförande. När det gäller avgifter till hälso- och sjukvården så är det inte ett helt okomplicerat kapitel, tycker jag. För att avgifter har man ju på olika sätt argumenterat för och emot historiskt sett, och det har väl i princip varit ett sätt att finansiera delar av hälso- och sjukvården, även om man då formellt säger att det inte ska vara det och så vidare. Vi har också haft en tradition eller ett synsätt där vi har sagt att avgifterna ska till sin konstruktion vara styrande så att man som patient med vård och behov ska gå till rätt vårdnivå. Det vill säga att konkret så har man gjort det lite dyrare att gå till akuten än om man går till primärvården och söker vård. Problemet är väl att, och det där har vi från Vänsterpartiet också lutat oss mot och haft en syn på att det är bra med de här differentierade avgifterna för att de ska ha den där styrande effekten och att den markeringen gentemot de som söker vård, vilken nivå man vill att de ska gå till. När vi tittar på det där så är det svårt att se de här superklara sambanden i den konstruktion som vi har idag eller har haft tidigare i hur styrande det är. Utan det är snarare så att den avgiftsmodell som vi har i Östergötland och som man har i de allra flesta landsting och regioner är ganska lite styrande för hur människor söker vård. Det skiljer för lite mellan de olika nivåerna för att det ska vara styrande. Då skulle man ju kunna argumentera för att säga att då gör det jättedyrt att gå till akuten så att bara de som är riktigt döende går dit. Vi tar 2000 kronor för att akutbesök, så då kommer vi inte ha några förkylningar som sitter där förutom möjligen de rikaste segmentet som är beredda att betala. Och det kanske inte är en önskvärd utveckling. När vi tittar på det här så ser vi snarare då att det finns ju andra vägar att gå för att jobba med det här, för att vi vet ju också att avgifter utgör trösklar och utgör trösklar för människor på lite olika sätt som gör att man i vissa fall avstår från att söka vård eller ännu oftare väntar med att söka vård tills man kanske har en något försämrad hälsa än vad man hade när behovet uppstod. Så när vi då har formulerat och funderat på det här så har vi väl sett att den viktigaste delen av vår hälso- och sjukvård i den vårdkedja som vi vill bygga upp är ju att vi har en primärvård som är och uppfattas och känns tillgänglig för alla. Att man inte där ska uppleva att det finns ekonomiska hinder för någon att söka primärvården. Så att vi har ju lagt ett yrkande då i styrelsen som där vi lyfter fram att vi tycker att man ska utreda och titta närmare på de ekonomiska konsekvenserna av att antingen helt lyfta avgifterna i primärvården eller kraftigt sänka dem. Vi tror att det skulle vara en bra prioritering för att göra
få en hälso- och sjukvård som är fullt tillgänglig och som också på riktigt också då får en mer styrande effekt än vad den har idag på det sättet. Och när det gäller landstingsstyrelsen eller regionstyrelsens hantering av ärendet så tycker vi att det var bra att man tog bort den här skrivelsen som man tidigare också haft en stor politisk oenighet runt där man har slagit fast att det här ska vara en del av finansieringen av vården och så vidare. Vi tycker att det är bra att man tar bort det. Det är som en principiell markering åtminstone för hur vi ska se på varför och hur vi tar ut avgifter och vilken funktion de ska ha. Men som sagt, jag yrkar bifall till Vänsterpartiets yrkande från regionstyrelsen. Tack. Och då replik begärt av Kristoffer Bernsköld, Socialdemokraterna. Varsågod, Kristoffer. Tack så mycket. Jag ska börja med att till stora delar dela Emils resonemang om egentligen som han för och som kommer från den här avgiftsgruppen som vi hade som var partsammansatt där man tittade på vad finns det för evidens för styrande effekt där man konstaterar att det egentligen inte finns någon evidens för att olika nivåer har någon styrande effekt men att det finns en tröskelprincip. Anledningen för nu refererar du också till den där meningen som togs bort. Jag tycker i grunden inte att det är så speciellt svårt att konstatera att avgifter som vi tar in till viss del finansierar hälso- och sjukvård. Det är liksom ett rätt logiskt resonemang. Sen valde man egentligen att ta bort det för att det inte spelar någon större roll. Jag tror däremot, och det har ju vi haft diskussioner om inom hälso- och sjukvårdsnämnden som fick det uppdraget efter den här avgiftsöversynen. Det handlar i grunden om att vi ska plocka in avgifter på ett effektivt och resurseffektivt sätt. Om man ska upprätthålla någon form av tröskeleffekt där vissa saker framstår eller är billigare och har en lägre tröskel än andra, då måste det ju finnas trösklar på alla andra ställen. Så det kommer ju bara betyda att det behöver finnas avgifter i hela vården. Och det är den en av de anledningarna till att vi tittar på egentligen enhetstaxa. Om det kan vara någonting som skulle kunna passa in i Östergötland. Sen principiellt så kan jag förstå om man har lite olika syn på om det där ska stå att det var för att finansiera sjukvård eller inte. Praktiskt så spelar det ju ingen roll egentligen. Men det är bra att ni ansluter er till den här delen där man konstaterar att det inte har någon styrande effekt. Man kan också se att de allra flesta når upp i frikort ganska omgående egentligen av de som är storkonsumenter av hälso- och sjukvård. Sen nu när vi också gör 85-åringarna avgiftsbefriade så finns det ändå mindre egentligen styreffekt kvar i avgiftsdifferentieringen. Tack så mycket. Och då genmäler begärt av Emil Broberg i Vänsterpartiet. Varsågod Emil. Tack. Jag uppfattar inte vad repliken handlade om riktigt förutom att säga att det var... Ja. Men det som jag tycker att man kan säga utifrån det som Kristoffer säger är ju att ja, men vi vet att alltså det vi säger är att den modell som vi har haft hittills har ju haft en allt för liten styrande effekt och att man, om man ska göra om modellen och se över hur vi tar ut avgifter ska vi få in så mycket styreffekt som möjligt i det. Och tittar vi till exempel som ni var med och genomförde och som också blir nationell politik när man tar bort till exempel avgifter för screening av mammografi så kunde man ju se där, de har ju visat det utifrån den forskning som har gjort i Stockholm att när man tog bort avgiften så ökade antalet kvinnor som sökte och deltog i mammografiundersökningarna och i synnerhet i socialt utsatta områden så fanns det en signifikant skillnad vilket man också då kunde räkna i hur många fall av flera fall av bröstcancer som man upptäckte och i det fallet hur många liv man kunde rädda till följd av det. Det var ett utmärkt exempel på där en avgift hade en tydlig tröskeleffekt. Och vi menar att det är högst sannolikt att just tröskeleffekten i primärvården också skulle ha en positiv inverkan på befolkningen och den enskildes hälsa om man fick bort den här tröskeleffekten. Och det är därför vi vill rikta in oss på att titta på den frågan för att det är nog det mest avgörande för hälso- och sjukvården. Och då genmäler begärt av Kristoffer Bernsköld, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket. Nej, men dels så vill jag referera lite till det som du tog upp med varför man tog bort en skrivning som hälso- och sjukvårdsnämnden hade skickat vidare. Och konstatera att det egentligen inte är så stor dramatik i det hela. Den andra delen handlar egentligen om att om man nu... Jag tror inte att alla som besöker primärvården, det bör finnas en viss tröskeleffekt att besöka och komma till hälso- och sjukvården i första hand. Och det är ju det som vi berörde när det handlar om att man har ett egenansvar. Och det signalerar man ju egentligen genom att man får betala en avgift och att det inte är en fri nyttighet. Vi signalerar ju också där när vi egentligen tar ut uteblivande avgift när man inte avanmält sig i rätt tid.
Men sen så tror jag att vi måste resonera ganska mycket om hur vi på ett effektivt sätt tar in de här avgifterna och hur vi gör det på ett bra sätt så att det inte är mer kostsamt att ta in avgifterna och ta mer slitage i verksamheten än vad själva avgiften ger för effekt. Och det behöver vara enkelt. Och då tycker jag att allting som vi hittills har pratat om och jobbat med under de senaste åren tyder på att man har en tröskeleffekt. Den kan man jobba med då, så att det inte finns några trösklar på vissa ställen. Men det betyder också att vi måste upprätthålla trösklar på många andra ställen för att det ska vara så. Och då ska de trösklarna vara så effektiva som möjligt. Men jag ser fram emot ganska kreativa diskussioner där kanske både Vänsterpartiet och koalitionen och Moderaterna och Kristdemokraterna kan hitta en gemensam linje om det där i slutet. Och då ett avslutande genmäle av Emil Broberg, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack. Jag tror att vi har en del saker som skiljer oss åt faktiskt. För att motivera och säga att man ska ha egenavgifter eller avgifter för att visa på att man har ett egenansvar för sin hälsa till exempel. Det tror inte jag det minsta på. Jag tycker att det är att man går helt fel väg om man för in den typen av tänkande i hälso- och sjukvården. Att det är därför man ska ha avgifter för att liksom, jag har ett ansvar. Och för det är inte alls så ni resonerade tidigare heller uppfattar jag det som. När vi till exempel tog bort avgifterna för mammografi och gynekologisk cellprovtagning. Varför ska man då ha ett egenansvar att betala i primärvården men inte för mammografi till exempel? Alltså för mig handlar det här om synen på människan och vilken hälso- och sjukvård vi ska ha. Jag tycker vi ska ha en hälso- och sjukvård som baseras på att man ger vård utifrån de behov man har. Inte varifrån man kommer eller vilket liv man har levt. Det finns många olika skäl till att människor har olika hälsa. Man ska inte lägga det till last i sjukvården genom att man ska betala avgifter utifrån det perspektivet. Och med det var det slut på replikskiftet och vi återgår till talarlistan. Och där är ordet begärt utav Mats Johansson, Socialdemokraterna, och efter honom Monica Broman, Liberalerna. Varsågod Mats. Ordförande, fullmäktigeledamöter, får jag börja med att yrka bifall till det förslaget som en majoritet ställde sig bakom i regionstyrelsen. Majoriteten valde metoden att faktiskt vilja ta bort den här första stycket därför att vi menade att det kunde missuppfattas över hur hälso- och sjukvården skulle finansieras. Det fanns en olycklig skrivning om det individuella ansvaret för det kopplat till avgifterna och vi valde metoden av att ta bort det stycket. Nog ingen större dramatik. Det har ju varit en diskussion om avgifternas så att säga styrande roll. Det kan jag lämna därhän i det. Utan egentligen utifrån Fredriks yrkande och fråga vill jag bara tydliggöra liksom hur beslutet i regionstyrelsen fattades. Och jag yrkar bifall till det. Och då går ordet vidare till Monica Broman, Liberalerna. Varsågod Monica. Tack ordförande och övriga. Det jag bara ville säga det är när jag läste igenom det här programmet så står det alldeles för mycket om landstinget. Men vi är faktiskt Region Östergötland. Det är det jag vill säga att vi får ändra på de delarna. I övrigt yrkar jag bifall till avgiftsbestämmelserna. Tack för det. Och då är ordet begärt av... Nej, det såg ut, det stod och blinkade där och så fick vi en lapp här lagom så jag tänkte att nu kanske det är någon mer. Då är det tom på talarlistan och jag frågar om regionfullmäktige kan anse debatten för avslutad. Och då föreligger det tre förslag till beslut. Det är regionstyrelsens förslag, det är Fredrik Sjöstrands förslag och Emil Broberg, Vänsterpartiets förslag. Och för regionstyrelsens bifall till regionstyrelsens förslag har Mats Johansson, Socialdemokraterna, yrkat på och Monica Broman, Liberalerna. Är förslagen av mig rätt uppfattade? Och då tänkte jag pröva de tre förslagen mot varandra. Kan regionfullmäktige godkänna den propositionsordningen? Och då frågar jag regionfullmäktige om vi beslutar enligt med regionstyrelsens förslag. Beslutar regionfullmäktige i enlighet med Fredrik Sjöstrands Moderaternas förslag med flera? Beslutar regionfullmäktige i enlighet med Emil Broberg, Vänsterpartiets förslag?
Jag finner att regionfullmäktige har beslutat i enlighet med regionstyrelsens förslag. Och reservation. Då och även där. Björn eller Peder skriver så pennan glader här framme. Med det så ajournerar vi sammanträdet till 15:00 för en fikapaus.